Tja YouTube och välkomna tillbaka till nästa del av Exelon. Detta är del 2 och jag har kommit väldigt långt nu. Jag har joinat en ny stad, eller gått med i, man säger inte joinat, man säger gå med i. Den här staden är X-Town och det verkar som rätt många är i den här staden. Men jag kommer inte ge upp på att göra en egen stad, utan när jag har kommit så långt så att jag kan göra vad som helst, alltså jag har liksom allting, så kommer jag att börja på en egen stad. Och det känns kul att börja på en egen stad, såklart. Men jag har gått med i den här staden. Jag har samlat ihop 300 dollar, eller vad det är. Jag kan kolla det. Ja, dollar, ja. Jag samlade ihop till 300 dollar. Och sedan köpte jag plotten här. Av vägaren. Jag tror jag till och med köpte den för 350 dollar. För jag fick en rätt bra plott här, mitt i stan. För det är billigare där ute. Då kostade det bara 300, tror jag. Som han sålde det för. Men jag har gjort börjat lite här under. Som ni ser med melonfarm. Här ska vara farmerna då. Vetefarm ska vara här. Sen ska jag djurfarm där nere. Och jag har ett problem här också. Att den gamla ägaren av denna plotten har kvar sina grejer här. Så ja, det är ett problem. Och nu ska jag komma upp på något sätt. Shit. Ja, det är ett problem, så jag vet inte vad jag ska göra. Så ja. Bara stå bort helt fel. Nej. Så var det tvungen att växa då. Men jag har varit sjuk och varit borta. Ni har sagt märkt att jag inte laddat upp under hela veckan nu. Det kom upp en i förrgår, när ni sedan har videon i förrgår. Jag försöker ladda upp varannan dag och det kommer jag börja göra igen nu. Men jag har varit borta, jag var i Spanien, Malaga, och det var väldigt kul. Sen blev jag sjuk på hemvägen. Och ja, ni har sagt att jag är täppt. Men förlåt att jag låter lite tråkig. Det är inte alls meningen. Eller är det det? Nej, men vi ska fortsätta på huset. Och här ser jag också designen på vad jag hade tänkt här nere. Jag vill ha någonting med de nya blocken. Och jag vet inte om det ska vara så här. Jag tror inte det. Jag tror jag ska ha såna här som ett mönster på väggen här och där. Sen ska jag farm här. Bara planvägg. Sen ska jag nog bara göra något mönster med olika bricks, stone bricks och sånt. Så det blir lite enklare och snyggare. Tror jag, hoppas jag. Och jag har också börjat här på huset. Men jag vet inte hur detta kommer att se ut. För det känns rätt enkelt och tråkigt på något sätt. Med vad heter den nu? Birch wood. Så jag vet inte riktigt hur det ska bli. Förhoppningsvis bra. Detta kanske blir lite coolare också. Så kan jag ha någon dörren här och sen någon blomma och sånt här. Huset kommer inte bli så stort, mer mysigt och litet. Men jag kommer nog ha typ, jag kommer nog ha två eller tre våningar. Jag kommer ha två våningar och en, vad heter den, loft eller vad det heter. Sen ska jag nog ha rätt många våningar neråt med mine och farmer och sånt. Så det blir väldigt kul. Och join gärna X-Town. Alla är sjukt snälla här. Ni kan fråga om vad som helst. Verkligen. Och ja, de har mycket shoppar och sånt här. Så det är en bra town för er. Om ni vill joina någonstans. Så ja, vi ska fortsätta på huset. Jag ska bara äta den här. Och jag vill inte ha shit, jag kan inte uttala längre. Jag vill ha vanlig wood. Där. Sen måste jag så gräva ner och plantera träd. För jag har massa träd. För de här kommer inte att sluta snart. Och jag har också satt på musiken. Ni kanske stör jättemycket på det. Men jag tycker faktiskt att nu när jag har spelat så länge på Minecraft så känns det rätt tråkigt efter ett tag när det inte är någon musik. Eller är det bara jag som känner det? Så jag känner att det är lite roligare med musik. Och klaga gärna på det. Vill ni inte ha det, klaga på det. För då tar jag bort det. Gratis plantor. Då tar jag bort det. Jag planterar ut det igen såklart. Jag kommer ta bort om ni klagar över det. Så oroar jag inte över det. Tar jag lite gratis sådana här också. Där har vi trä. Men klaga över det. Vill ni inte ha musik så klaga över det. För att då kommer jag inte göra det mer. Fast jag känner att det känns lite roligare då. Så ja. Ta träd.
Jag sa vattenkylan nu förresten. Är det en sån stad eller? Japp. Yep. Jag har också köpt vattenkylan nu som jag pratar om nya delar. Ja. Den ska inte låta lika mycket. Den låter fortfarande lite. Fast den har gått ner sjukt mycket. Den var sjukt överhettad förut. Och nu har den gått ner väldigt många grader Celsius. Förut låg den runt 50 grader i idle. Alltså när jag inte gör någonting på datorn. Och det är rätt mycket. Den ska ligga max. Jag tror det är runt 40 grader i idle. Alltså inte över 40 grader ska det egentligen vara. Om du inte gör någonting på datorn. Fast sen när du trycker på datorn. Alltså du gör hårda grejer, spelar spel och sånt. Så är det normalt att det går över 50 grader. Till och med runt 60 kanske. Men förut låg min dator liksom 70-80 grader och kraschade när jag... Och lät jättemycket då. När jag... Oh shit, jag kan bort vad jag ska säga. När jag inte hade vattenkylan förut. Och det var därför jag köpte det. Så nu ligger min dator på runt 26, 27, 28 grader. Max 30 i idle när jag inte gör någonting. Jag har inte kollat vad den ligger på när jag spelar och sånt. Men det ska jag göra. Jag tror den ligger på runt 40 eller sånt. Och det är jättebra. Så den kraschar inte längre. Och den är väldigt mycket tystare. Nu är det bara... Vad är det som låter? Jag vet inte riktigt. Grafikkortet låter. Så nu, fläktarna låter inte mycket längre. Så det är inget fläktljud. Utan det är mer ett pip. Och jag vet faktiskt inte varför den piper så mycket. Kanske gammalt grafikkort. Två gammalt, men det ska ju inte göra så det piper. Men vi tar lite trä här från Anna. Och där ser ni vad jag ser. En trästock. Jag vet inte om man säger trästock. Tar jag till svenska nu, står det trästock då? Nej, jag har ingen aning. Är detta en trästock? Jag vet inte vad man säger faktiskt. Men vi försöker ta detta. Så vi kan påbörja vårt hus. Det är rätt bra faktiskt. Man kan se vem som bor här. Men det finns inget som heter griefing på den här servern. För man skyller sig själv. Om man bygger utanför en stad. Som man kan bli griefad då. Och detta ser ju rätt gammalt ut. Så jag antar att... ingen bryr sig längre. Hoppas jag. Varna mig gärna innan ni bannar mig. Om jag inte får göra detta. Kan man hoppa upp? Nej, det kan man inte. Och ja, min röst låter lite annorlunda. Alltså, för att jag då är typ. Men detta är första gången jag spelar in med röst. När jag har vattenkylaren. Så jag vet inte om jag behöver göra någon noise removal. Det kanske jag behöver göra. Så då kanske min röst blir lite förvrängd. Låter lite annorlunda. Så om jag gör det och jag hör datorn i bakgrunden nu när jag är klar med den inspelningen. Så kommer min röst låta lite annorlunda. Och liksom volymen kommer gå upp och ner ibland. När jag pratar. Så jag är ledsen för det om det sker. Men det får vi se. Nej, det har jag inte. Jag har inte lärt av elböcker. Okej, nu har vi varit här ett tag, det känns lite långtråget. Så rör vi oss tillbaks, om jag hittar tillbaks igen. Är det ett fel håll? Nej, det är det inte. Jag kan bara göra home egentligen, det går snabbare. 10 sekunder, jag tycker fortfarande jag är överdrivet, men jag antar att sömn brukar vara rätt full. Framåt senare på dagen. Jag försöker spela in det snabbt för jag hade rätt stressigt idag. Så jag kör direkt efter skolan. Och denna ska komma upp på lördag. Så jag hoppas ni har en skön helg. Ja. Hoppas det. Ska vi se här. Shoutout to CTR. Jag vet inte varför. Okej. Vad följer du efter mig, man?
Okej, jag hade tänkt ha någon slags. Okej, hur tänker jag nu? Om jag vill ha så. Sen bygger något så här. Detta kanske är jättekonstigt, men jag vill testa något nytt. Det är alltid kul att testa nya grejer. Okej, så här. Det ska inte vara så. Nej. De måste gå där, ja. Jag gillar när huset är lite mer 3D och inte bara är platta. Så om vi gör så att det är en blomma på vad ska vi köra, varannan. Som det är ingen blomma här, ingen blomma här. Jo, här ska det vara en blomma, här ska det vara en blomma. Jag vet inte hur jag ska göra det. Om det bara ska vara en, men här ska det vara en blomma. Ja, här ska det inte vara en blomma. Och sen ska det i. Jo, det kan det vara. Så här. Och där ska det också vara en blomma då. Tror jag. Japp. Jag tror det blir snyggt som bara blomma. En blomma där. Här, kanske här. Jag vet inte riktigt. Men vi testar den här designen först. Det är det viktigaste. Så jag tänkte något att vi har dirt här. Nej. Om jag. Ja, förlåt för jag snus. Vad heter det? Snyftar hela tiden. Snuvar hela tiden. Vi testar att göra lite sådana där. Sådana där. Vänta, kan man göra olika färger av sådana också? Se om jag kommer jag ens ihåg hur man gör. Oj, sand. Jag var inte så bra. Shit. Nej, använder man inte sticks? Shit, jag kommer inte ens ihåg detta. Nej. Hur gör man? Så gör man. Vi har 4 stycken att börja med. Jag kom på det. Jag kom bara. Okej. Inte där. Och då tänkte jag mig att det ska vara fönster här bakom också. Detta förstör allting. Det förstör allting. Så om vi gör mer sånt. Så om vi gör något sånt här. Om vi tar bort detta. Nej, den vill jag hålla faktiskt. Boom. Och sen. Alltså jag vet inte om jag pratar för lågt nu för att. Ja, jag vet inte. Nej, den får hela. Så här blir det nog bättre. Det känns som det är för. Kolla, om flyttar vi detta ett steg inåt och sen har fönstren där. Då kommer. Kommer huset gå här. Och då kommer huset bli 2 steg här bara. Och det känns för lite, utan jag vill ha här. 4. Och därför känns. Jag vill ha detta ett steg bakåt, men då kommer det bli fel med fönstren. Så jag vet inte riktigt hur jag ska göra detta. Har jag någon blommor? En blomma. Nej, men det är lätt att hitta blommor i alla fall. Hoppas jag. Så är det sagt ingen blomma någonstans. Ja. Vi har det där så länge. Vi får se hur det blir. Men jag har fått glas av en snubbe som var snäll och gav mig glas. 22 stycken. Precis när jag köpte den här plotten så kom han och gav mig lite trä och sånt. Så tack, tack.
hade man kunnat använda detta också på något sätt. Nej, jag kommer behöva mycket mer grejer. Men jag tror jag köper med riktiga pengar sen. Eller riktiga, inte riktiga pengar. Köp med money man har på servern. Jag tror vi har allt om detta. För då får vi rätt mycket mer glas också. Åh, oh shit, jag kommer inte ihåg mig att göra så här. Okej. Det är lite mer. 48 är mer än 22, känner jag. Så vi gör så här. Så där. Och sen sätter vi upp med birch. Birchwood. Det kanske är snyggare om man... För jag gillar det där. Fast jag tror inte det passar in. Det är snyggare. Så vi kör. Boom, boom. Och sen... Nej, alltså det här är ju bara helt ute och cyklar alltså. Jag får göra om detta sen. Jag fixar det sen med sånt. Kanske det är snyggare bara så här. Det ser inte helt dåligt ut, men ändå passar inte in. Nej. Jag kanske ska göra så den är så här. Men det blir för trångt igen. Jag har för lite plats. Okej, men jag flyttar. Sätter jag sånt här. Och sen... Kommer han här igen? Nej. Okej, jag vill ha någonting här. Det känns för trångt igen. Ja, jag kan ta bort den här. Om jag sätter... Inte helt fel. Det ser faktiskt rätt bra här. Härifrån. Fast jag slutar sån där wood. Se om jag kan ta en gång till shoppen. Om jag sitter lite där, är det. Eller en av shopparna, det finns säkert många med shoppar. Är detta en shop? Nej, här är den. För jag tror det är gratis att shoppa i alla fall. Okej. Här kan jag ta något träd alls. Jag vet inte ens vad det heter faktiskt. Jag vet inte vad kommer ihåg vad det heter. Jag vet inte vad det heter. Här. Okej. Men jag har ju väldigt mycket birchwood. Och ja, jag planterar det och sånt, så det är därför mycket enklare. Och jag vet inte hur länge jag spelat in nu. Jag tror jag ska kolla snabbt hur jag spelat in och hur länge jag spelat in och sen är tillbaka igen. Så ja, BRB. Okej, jag tror faktiskt jag måste avsluta den här videon här. Jag har rätt ont om tid och jag måste redigera den och ladda upp den. Så jag vill ses i nästa video, hoppas ni gillar den. Glöm inte att komma in på den här servern och försök spela med mig, hjälp mig. Jag kan hjälpa er. Ja, det är kul. Kom in här. Så ja, glöm inte att gilla och prenumerera om du vill se mer. Så ja, vi ses. Hej då.